Hej. Söndag, tror jag. Jo, söndag den 21 april. Påskdagen med andra ord. Klockan är 15:52. De har varit pensionärer i 3 veckor. Det funkar fortfarande jävligt bra. Det gick snabbt att acklimatisera sig till pensionslivet eller pensionärslivet. Jag saknar inte jobbet ett jävla skit. Jag saknar inte arbetsuppgifterna. Jag saknar en del personer. Vart ute och åkt hoj idag på förmiddagen. Var lite småkyligt att åka idag för det blåser rätt kallt. Men det var väl ungefär en 10 mils runda här på Södertörn med lite fikastopp och sånt. Jag var ner till Högantorp faktiskt och tog en kopp kaffe. Och där sprang jag på en före detta arbetskamrat som heter Jonas. Så vi snackade väl en liten stund och det, men han var på väg hem. Så det vart inte så lång pratstund. Så att nu kommer vi lite vad som har hänt i veckan. Hej, idag är det måndag den 15 april och jag börjar min 3:e vecka som pensionär. Och det känns bra. Vi har idag i Hallunda helt molnfritt. Det är fortfarande kallt i luften, det blåser lite småkallt. Men annars är det en skitfin dag. Och jag och mitt jävla pucko lyckas ju boka tvättstugan idag. Som jag ska börja med klockan 12, så den här dagen är i princip förstörd. Men jag har väl hunnit med en varv i duschen, käka frukost, ner i centrum och fika. Stått och pratat med en utav våra gårdskarlar. En stund också. Det är riktigt skönt där det inte blåser. Men det är vad som gäller idag, så att den här dagen är i princip förstörd. Med den här jävla tvättstugan. Och jag tror jag besparar er från det. Men jag får vi se hur jag gör med det. Men vi syns senare. Tja! Trodde ni skulle slippa det här? Nej, då trodde ni fel. Tyvärr. Irriterad pensionär. Fast inte nu längre. Nu mindre irriterad pensionär. Hej, och idag är det 16 april. Klockan är 3:02. Eller 15. Den här liran var riktigt jävligt irriterad idag. På hela förmiddagen. Eller ända fram till 20:01 tror jag någonting. Jag kan dra det lite snabbt från början. I lördags fick jag ett sms om att jag skulle kunna hämta min nya hoj den här veckan. Men då ska jag då mellanskillnaden vara betald och bokförd. Så att jag kan hämta ut den. Får inte hämta ut den förrän den är bokförd. Eller då möjligen betala med Swish på plats. Så jag la då, nu har jag ett bankkonto som är räntebärande i en annan bank än den bank jag sköter alla affärer och betalningar med. Så jag la faktiskt en uttagsorder i lördags. Och för att ha pengar då som nu på måndag så jag kunde betala och åka och hämta den igår. Eller idag eller igår eller morgon. Fan vad svamlar. Det visade sig måndags eftermiddag där jag tittade sista gången. Jag inte kom över några pengar. Jag tittade i morse och upptäckte nej, fan inte kom över några pengar. Och det brukar alltid gå samma dag om man lägger på förmiddagen. Så vi gick väl in på den här banken med räntebärarkonto och fick då se att det uttaget hade inte genomförts av någon jävla anledning som jag inte vet. Men jag la en ny uttagsorder och ungefär 20:01 de här pengarna in på mitt konto. Så jag kunde betala mellanskillnaden då. För jag lämnar ju min Aprilia då i inbyte. Vad det blir för hoj? Ja, det får ni se när jag åker och hämtar. För jag tänkte blogga när jag hämtar den och jag hoppas det blir imorgon. För nu har jag varit på min försäljare då, eller Per som han heter, att nu får du fan bevaka det här.
och smsa mig eller skicka mejl, då räknar ni sig att det här betalningen är bokförd. Jag har ingen lust att åka till Upplands Väsby på vinst och förlust. Så nog om det. Och ja, orsaken att jag inte har gjort så mycket idag förutom varit lite huslig, tog hand om tvätten från igår. Bar ner lite mer skräp till vad heter det, miljörummet. Kolla lite bloggar, läs lite grann, börja läsa på lite om EU-valet. Som jag tycker känns viktigt att åtminstone läsa på. Jag kommer att rösta, men jag vet inte riktigt på vilka. Så jag ska försöka läsa på så mycket som möjligt om vad de tycker och tänker. Och de tycker och tänker antagligen inte som jag, de här alla politikerna. Det kan ju bero på att de har väldigt låg bildningsnivå, de flesta av dem. Men bortsett från det så har jag varit lite halvstökig och risig i skrinet också, så jag hade nog hållit mig hemma ändå. Men nu höll jag mig hemma mest då för att bevaka att de här pengarna kommer över så jag kunde göra betalningen. Jag har fan inte gjort så mycket, men jag har varit irriterad. Det är ju inte bra. Annars hade jag nog faktiskt tänkt och tagit en längre promenad idag, tagit med mig då sonen och kunnat blogga eller filmat var jag har gått någonstans. Men det har inte varit så kul väder. Det är i och för sig varmare idag än vad det var igår. Däremot har det ju varit rätt molnigt. På förmiddagen hade vi ju rätt mycket sol, men det har hela tiden legat en molnbank söderut som väl nu har seglat in över Botkyrka och större delen av Stockholm skulle jag misstänka. Men som sagt, det var varmare, men det är ungefär lika blåsigt som igår. Så jag har väl inte så mycket mer att säga. Jag hade först tänkt att inte blogga någonting alls idag, för jag var så jävligt irriterad i morse. Men nu tänkte jag kan väl ändå chattra någonting. Så jag får ihop något. För tanken är ju med det här mitt liv som pensionärs veckovlogg, det är att jag egentligen vloggar varje dag utom möjligen. Nej, egentligen borde jag vlogga varje dag. Men försöka hålla ner den här, för den jag laddade upp igår kvällen var fan på 33 minuter och det är kanske längst av laget. Och då kapar jag väldigt mycket. Så nu är frågan om det ska vara mycket chatter eller mycket B-klipp. Har jag inte bestämt mig för heller. Och ibland vet jag inte, har mig inte så mycket att säga heller, bara svamla på. Men jag säger hej så länge, så syns vi imorgon. Adjö. God morgon. Klockan är 10.02. Det är fan er för datum, 17 april. Det är det närmaste molnfritt. I varje fall söderöver. Jag sitter och väntar på polaren ska dyka upp. Ska åka upp till Upplands Väsby och hämta min hoj. Jag kommer visa vad det är för något sen. Jag kommer ta med mig min GoPro och vlogga med den, för det är lite smidigare jobbet, och den här är för mycket att ta med på hojen. Så nu blir det också lite för mycket och för stort. Så jag kommer använda min GoPro 7. Jag kommer eventuellt filma när jag åker därifrån med min GoPro 6, om jag hittar något bra ställe att sätta fast den på hojen. Men annars är det det som står för dagen. Dit, hämta den. Jag kommer vara så snabb som möjligt där för att slippa den här jävla trafiken. Det är ett hopplöst att åka på den här motorvägseländet. För jag ska ju till Desmond Center, BMW Motorrad i Upplands Väsby. Och nu borde trafiken och lugna ner sig på den här sidan. Norrtull, på den andra sidan brukar vara rätt lugnt. Och sen vill jag komma förbi ja, Essingeleden så fort som möjligt här på dagen, så att man slipper den där jävla trafiken på kvällen. Men det som står på dagens schema, så kommer jag nog försöka åka en sväng ändå eftermiddag, för att jag tänkte jag skulle försöka få upp mina 100 mil så snabbt som möjligt till 100 mil av servicen. Jag kommer se om jag kan boka en tid där första veckan i maj att jag utföra den servicen. Så det kommer nog bli en hel del åka hojen den här helgen. Men vi syns lite senare. Tja, nu ska vi åka till Upplands Väsby. Det här är min kompis Rolf, säg hej till publiken. Hallå. Vi åker från Hallunda nu, så vi är väl förhoppningsvis fram om en halvtimme, tre kvart. Så
så får ni ju se vad det är för hoj jag har köpt. Men jag får se om jag filmar något under vägen. Det är inte så jävla mycket att se den här motorväxeländen, men kanske något. Handicap. Ja, då är man framme. Så då börjar vi in och hugga på här. Så jag får min hoj. Som jag snart ska visa hur den ser ut. Faktiskt om vart hemma en timme nästan. Jag glömde ju totalt bort att vlogga någon gång eller på de ställena jag stannade. Det försvann, det fanns inte mer på kartan verkar det som. Det var ju bara åka hoj som gällde. Men jag stannade väl som jag sa att jag skulle göra på Eltomta. Fick bli en fika och deras jättegoda macka med stekt falukorv och stekt ägg som är precis nygjord varenda gång. Det är väl inte bra för det här området, men det är jävligt gott, så ibland får det bli en sån. Sen var det en sväng ner till Skansundet och tog några bilder på nya hojen. Och sen åkte jag väl en del av min favoritrunda som innebär då 255-an. Eller 225-an heter den väl. Till Norrenby. Sen över till Sorunda vägen och Bulten och ner till Rosenhill. Där det fick bli en kaffe och sen åkte jag väl över Södertälje hem. Vart 17 mil och det är åt helvete för lång vända första gången på säsongen. Så det känns väl ungefär som man överkörde en jävla ångvält. Man är ju inte van med de här jävla race-dubblarna och ont i fötterna som fan. Det brukar ta ett par vänder innan man vänder sig vid dem och sittfläsket protesterar nog enormt. Så att det får bli lite kortare runder här de första dagarna. Jag bokade då dessutom då 100 mila servicen till den 29 april så att jag börjar vara uppe i 100 mil till dess. Men det tror jag nog jag kan fixa. Det får bli lite kortare vänder då så man är inte helt jävla död. Så imorgon blir det åka hoj. Man kommer stänga av strömmen mellan 8 och 13 för de ska byta ett jävla elskåp ute på gården. Så att man får väl korta upp lite tidigare imorgon. Så man är färdig med morgontoalett och frukost och hela den här biten innan de klipper strömmen. För då kommer man väl inte ha någon vatten eller någonting. För då kommer väl inte vara någon cirkulationspumpar och sånt igång. Så att då får man väl ge sig ut på vägen ett tag. Jag får se om jag vloggar någonting imorgon. Jag tror jag koncentrerar mig på hojkörningen. Först och främst nu några dagar här. Men det blir väl någon vlogg. Det blir väl kanske lite mukbangstuk också här då på fredag eller lördag. När jag kommer gufsa i mig lite sill. Andra god saker. Dock ingen alkohol eftersom jag behöver kunna köra hela helgen. För att få upp mina 100 mil. Om jag inte ska sitta och köra 25 mils runder och det tror jag inte jag pallar. Jag blir för gammal för sånt. Jag är faktiskt ganska nöjd med den här nya hojen. Det är väl inte riktigt samma klipp som i april, men den här är då lite bekvämare att köra låga fastigheter än april var. Men det är ändå ganska bra klipp i den här. Och det har väl att göra lite med deras, vad det är de kallar för, twin cam. Motor då, man har ju två olika nocker beroende på hur mycket man gasar. Så man känner ju det redan på låga varv så tuggar han iväg rätt ordentligt när man gasar på. Och det är ganska, jag tror 143 Nm i vridmoment så att det är ganska bra vrid det här. Och en viss risk för att han kommer äta bakdäck, men det får vi väl se.
Men tills nästa gång, så vi syns väl någon gång mer den här veckan, tror jag. Eller kanske flera gånger. Men ha det bra så länge. Då var det torsdag den 18. Hej. Klockan är 15:23 ungefär. Jag har varit ute och åkt hoj idag. Jag tog inte med någon kamera. Jag koncentrerar mig på att köra lite. Tittat igenom vad jag har för inställningar på hojen. En jävla massa man kan ställa in. Så att nu tror jag att jag ändå hittar något som passar mig att köra på. Det har varit inte så jättelång sväng idag. Vi snurrar runt lite på Södertörn. Det har varit en hamburgare i Nynäs som lunch. Och en fika på Rosen på hemvägen. Så att det har väl inte hänt så mycket spännande idag. Jag ska släppa mig iväg och handla lite så att jag har till frukost imorgon. Och kanske käka något på morgon eftermiddag eller på kvällen. Jag får se om jag ska käka sill då, eller om jag ska ta det på lördagen. Men jag vet inte, har jag just inget att säga. Det är fint väder som fan idag. Det var väl kallt i morse, var väl 0 grad när jag gick upp vid 7. Sen har det nu när jag var ute och åkte, när jag var på väg hem, så var det väl 17 grader. Det närmaste vindstilla idag, så var det jävligt trevligt och jättefint nu när det börjar bli grönt här nere på Södertörn. Jag har inte sett så mycket fågel idag. Jag såg mer fågel igår, men några sångsvanar, ett par gäss, antagligen grågäss och bara en trana. Och sen en del rådjur faktiskt. Men annars var det en jävligt bra dag. Jag har legat och slåat ett tag på soffan här nu. Och nu ska jag, som jag sa, ge mig vid att handla. Så får vi se om det kanske blir lite mukbang stuk imorgon. Eller om jag ska ta det på lördag. Och så får jag fundera på om jag ska ta sill och öl, eller nubbe och öl. När jag käkar och hoppar över och åka dagen efter, eller hur fan jag ska göra. Men jag får se vad jag gör med det. Men ni får ha det bra, så syns vi imorgon. Tjenare! Då var det långfredag. Och det är väl den 19 april då, om jag inte minns alldeles fel. Jag kör en liten minimukbang idag, med lite sill, lite ägg med stenbitsrom på. Löjrom var alldeles för dyr, tyckte min plånbok, så den struntade jag i. Jag kör 3 rätter sill här. Det är fransk löksill och inlagd sill. Och en till modell. Jag måste snart se vad fan den heter. Lite rostat bröd. Jag hoppar över laxen i år. Äter väl inte potatis mer än nödvändigt. Fan, den här heter då. Ja, sen Abbas, eller dillsill. Nu ska jag försöka undvika att säga företagsnamn. Idag har det varit hyfsat väder. Jag har varit ute och åkt hoj idag. Var ner till Café Klaver vid nere vid Hedlandet. Jag tog en kaffe och en macka. Jag har kört 40 mil. Det är därför jag kostar på mig det här idag, med lite öl och faktiskt nubbe till. Eftersom jag tänkte ta en hojfri dag imorgon. Skål. Jag har lite olika underlägg också, men det får ni bry er mindre om. Jag hade tänkt att filma lite då när jag åkte hoj, men till fan, jag har inget bra ställe att fästa eller sätta fast kameran.
Och en sån här, ja, ska man säga, stativ med sugkopp. Och på Aprilian så hade jag en plåt på ena sidan då, eller en kåpdel som var perfekt att sätta kameran på. Men nu på den nya BMWn så har jag inget bra ställe att sätta fast den där. Det bästa stället, där sitter en dekal. Så det finns en viss risk att den kanske lossnar då. När man är ute och kör då. Men jag såg ett annat. Man kan sätta den ovanpå tanken, men risken är ju då att ja, att det blir för mycket vibrationer så man får såna konstiga vågor i själva bilderna. Men jag får se på söndag eller på måndag när jag ska åka, så jag testar med. Ha kameran på tanken. Ja, vad gott det här. Ja, vad ska jag säga annars då? Jag var ledig ute så jättelänge. Men jag åkte tillbaka då från Hedlandet då, eller Café Klaver. Det var faktiskt jävla trevligt ställe. Om ni inte varit där så kan jag rekommendera det. Ibland är det skitmycket folk där, ibland är det lugnt. För det var jättelite folk när jag kom dit. Idag vid, kunde vara 12 eller något sånt där. Men sen kom det rätt mycket folk medan jag satt där och fika. Sen blev det ju då Riksettan tillbaka då, eller heter väl inte Riksettan, jag kommer inte ihåg vad det är för vägnummer på den där gamla vägen ner till Strängnäs. Men tillbaka, svängde av Almnäs upp på motorvägen. Sen motorvägen fram till avfarten till 225 och den ner till Rosen. Snackade med en kille jag känner lite lätt eller ytligt bekant med. Tog en dricka eller en juice och sen åkte jag hem faktiskt och slängde mig på sofflocket. Så jag vill lägga på sofflocket ett tag. Och slöat. Ja, jag vet inte om jag har så mycket mer att säga. Jag hade inte tänkt att den här veckovloggen ska bli så jävla lång som förra. Så jag tror jag fortsätter att äta utan er som åskådare. Men jag får se imorgon. Jag åker nog in till stan imorgon. Så det kanske blir lite vlogg inne från stan. Om inte annat så syns vi på måndag eller söndag. Ja, hej. Det är lördag 20 april. Klockan, oj fan. Klockan är 10:12. Jag hade tänkt åkt in till stan idag. Men jag kände inte för att sätta mig på tricken. Utan det får bli en promenad hemikring istället. Som jag tänkte ni får följa med på. Och den här jävla kameran är tungt att bära. Men jag kommer väl fota lite B-klipp också. Jag kommer väl inte tjattra så där jävla mycket. Eventuellt. Tappa bort vad jag skulle säga totalt. Man kommer ju fan i muskler att ha det här i varje fall. Det är en sak som är säker. Så har någon jävla prick på det här Endy-filtret som jag inte gillar. Tyckte ändå jag gjorde det rent när jag gick hemifrån. Men nu är jag i varje fall på. Ja, fan vet du, där tillhör någon slags ställe om det är ner. Hallund är lite osäker. Men jag är i varje fall på väg ner mot Mälaren. Och jag tänkte jag skulle gå förbi Lugnet. Och sen får jag se om jag går ner till Norsborgs gård.
Ja, nu är jag nere i jämnhöjd med Hallunda gård. Jag håller kameran på sniskan. Jag har ett stort fält här och bakom mig. Ett gäng äppelträd. En del av dem har faktiskt riktigt goda äpplen. Men det är så ofta man är där och tar av de här äpplena, men de flesta av dem är jättegoda. Får man väl se hur länge de där träna blir kvar. Det verkar ju inte som någon sköter om dem. Passerar Hallunda gård, kanske jag sa. Var jag till höger om mig. Nu kommer jag inte ihåg hur länge den här har funnits, men den har funnits rätt länge. Det är privat ekt. Jag för mig man kan gå igenom om man vill upp här förbi själva gården, för den här jägaren hyr väl ut lite lägenheter. I här fältet brukar man åka skidor rätt mycket också när det är snö. Så man har en rundbana. Och jag kanske inte gillar riktigt med det här jägaren här, han inte sköter ut husen. Så att de börjar bli rätt sunkiga. I början när jag gick här, första gången jag gick här, då var uthusen röda, fina och svarta dörrar. Faktiskt ganska vackert. Men man verkar inte bry sig så jävla mycket om det. Klart det kostar ju att renovera och underhålla, men det tycker jag är deras jävla plikt. Det är skyltat privata områden, men jag har gått igenom vid några tillfällen och ingen som har sagt något. Jag märker att det har blivit dåligt med promenerande de sista veckorna här. Den här veckan har jag som sagt råkat ha i tre dagar. Förra veckan var det skitväder. Så var jag inte ute så jävla mycket. Och jag får nog fan bli bättre på att vara ute och röra på mig än vad jag är. Thank you.
nu är det väl då kanske dags att redigera det ni precis har sett. För jag har ingen aning om vad ni har sett och ingen aning om hur det kommer se ut. Jag ska se om jag kan hålla den här lite kortare än förra veckans veckovlogg. Den har varit lite för lång tycker jag. Jag måste nog sätta en gräns på max 30 minuter. Men 15-20 minuter kanske mer realistiskt. Men det är inte så jävla lätt. Jag har väl inte någon riktigt bra process eller plan för hur de här ska se ut. Jag vet fortfarande inte om det är bra att köra veckovloggar eller om man ska köra när man har filmat någon dag då och sen lägga upp det då som en egen vlogg. Men jag får se hur jag gör. Jag gör väl några veckovloggar till. Så syns vi. Adjö.